Andersson, Socialdemokraterna, på interpellation 74, undantag för förmånsbeskattning av transport till och från arbetet, av Helena Bouveng, Moderaterna. Varsågod, ministern. Fru talman, Helena Bouveng har frågat mig när jag avser att återkomma med förslag på hur vårdanställda kan undantas förmånsbeskattning från transporter till och från arbetet. Frågan är ställd mot bakgrund av ett tillkännagivande från riksdagen i maj i år som innebär att regeringen ska återkomma med ett förslag om tillfälligt slopad förmånsbeskattning av fria måltider samt transporter till och från arbetet för personal i vård- och omsorgsverksamhet. Regeringen har en extra ändringsbudgeten som lämnades till riksdagen den 3 november i år föreslagit att det införs en skattefrihet för förmån av fri kost i särskilda fall. Det gäller sådana matgåvor som lämnas till arbetsplatsen i syfte att visa uppskattning och stöd till personalen. Skattefriheten är inte generell utan måltiden ska lämnas utan krav på motprestation och det får inte finnas något samband mellan den som skänker måltiden och arbetsgivaren. Däremot är den inte begränsad till specifikt utpekade yrkeskategorier eller kriser. Skattefriheten föreslås gälla permanent och retroaktivt från och med mars 2020. När det gäller förmån av fria transporter till och från arbetet har Skatteverket i ett ställningstagande den 17 juni i år klargjort att om en anställd under en pågående pandemi får taxiresor eller liknande reseförmån av sin arbetsgivare så bör förmånen inte värderas till en högre kostnad än vad som motsvaras av en resa inom kollektivtrafiken. Ställningstagandet ska tillämpas från och med mars 2020 och så länge Folkhälsomyndighetens rekommendationer om begränsningar för att minska smittspridningen i kollektivtrafiken kvarstår. Så de förmånsvärden som i praktiken aktualiseras för fria transporter till och från arbetet är alltså inte högre än vad en bussbiljett eller annan resa med kollektivtrafiken hade kostat. Skatteverkets pragmatiska hantering av sådana förmåner framstår som ett bättre alternativ i den uppkomna situationen än att för en begränsad tidsperiod i lagstiftningen avgränsa skatteregler till vissa specifika yrkeskategorier eller särskilda arbetsplatser. Att på ett tillräckligt träffsäkert sätt utforma lagregler som bara gäller vissa yrken eller vissa arbetsplatser är inte enkelt och går också stick i stäv med att skatteregler ska vara generella och inte undanta vissa grupper och anställda från beskattning. Det skulle också ytterligare krångla till skattesystemet. Tack så mycket. Och då går ordet till Helena Bouveng, Moderaterna. Varsågod. Det var länge sedan jag stod i den här stolen. Fru talman, först får jag tacka finansministern för svaret. Och jag har ju tidigare ställt en skriftlig fråga till Magdalena Andersson angående när hon avser att återkomma till riksdagen med förslag på hur vårdanställda kan undantas förmånsbeskattning för transporter till och från arbetet. Och riksdagen riktade ju redan den 27 maj ett tillkännagivande till regeringen om att snarast återkomma med att förmånsbefria transporter och måltider. Och fru talman, det är glädjande att regeringen nu nästan 6 månader senare har inkommit med en extra ändringsbudget där det nu införs en skattefrihet för förmån av fri kost i särskilda fall. Bra där! Även om man kanske inte kan anklaga regeringen för att vara direkt snabbfotade. Vad det gäller undantag för förmånsbeskattning av transporter finns inget. I svaret på min skriftliga fråga hänvisar finansministern i sitt svar att tillkännagivandet analyseras hos regeringskansliet. Nu har regeringen analyserat färdigt. Och fru talman, nu har vi svaret. Och svaret lyder nej, det går inte. Min uppfattning är att majoriteten i riksdagen, jag själv, mitt parti och om jag får gissa, stora delar av svenska folket säger jo, det går. Det måste gå. Jag är så övertygad om att ingen skulle anklaga varken regeringen eller finansministern om man under extraordinära tider tar extraordinära beslut. Vill man så kan man. För fru talman, de som sliter i vården just nu förtjänar mer än att vänta i nästan ett halvår på att en sådan analys blir klar. Man förtjänar en regering som hittar vägar framåt för att yrkesgrupper inom vården ska kunna ta sig till jobbet på ett tryggt sätt utan att bli straffbeskattade.
Varje dag kämpar läkare, sjuksköterskor, undersköterskor och alla andra som arbetar på våra sjukhus med sin egen hälsa som insats för att vi ska ta oss ur den här pandemin på ett bra sätt. Så min fråga är, varför anser inte finansministern att alla dessa sjukvårdshjältar är värda att få bättre villkor och rätt förutsättningar för att kunna ta sig till jobbet, till och från jobbet, på ett säkert sätt? Tack så mycket. Och till debatten har även Niklas Wykman, Moderaterna, anslutit sig. Varsågod. Fru talman, regeringen säger sig i alla fall driva en feministisk utrikespolitik, och man kan ju då tänka sig att man också driver en feministisk inrikespolitik. Och krisen har ju drabbat sektorer där det jobbar väldigt mycket kvinnor. Det har handlat om äldreomsorgen och det har handlat om sjukvården, och fru talman, vi är många som känner en stor bestörtning över hur människor i framförallt äldreomsorgen har bemötts under pandemin. Blandat med väldigt nedlåtande kommentarer och också rena beskyllningar kring smittspridare och så vidare. Man har kunnat läsa tidningsreportage om människor som får glåpord ropade efter sig på gatan när de ska hem och hjälpa äldre till och med emellanåt och risk för den egna hälsan. Och det där är ju väldigt, väldigt olyckligt. Vi har också sett stora företagssektorer där många kvinnor jobbar, till exempel frisörer och så vidare, drabbats väldigt hårt utav pandemins konsekvenser. Och jag undrar från finansministerns sida om det har gjorts någon jämställdhetsanalys kring pandemins effekter i Sverige. Om det har gjorts någon särskild bedömning utifrån de kvinnor som har drabbats hårt i pandemins fotspår. Och nu lyckades ju Moderaterna driva regeringen framför sig och få igenom den här skattefriheten på måltider, vilket ju är mycket välkommet såklart. Det krävdes en hård kamp, och jag var själv, fru talman, med på det mötet där vi drev igenom det i finansutskottet. Och det var ju under starkt motstånd från Socialdemokraterna som man nu kan uttrycka den här solidariteten genom att ge en måltid till någon som arbetar eller äta upp den utan att bli förmånsbeskattad. Och det är väldigt bra att det förslaget har kommit. Men något förvånad över att man då kanske inte agerar när det kommer till transporter eller när det kommer till trängselskatt till exempel. Jag undrar lite hur finansministern samlat ser på till exempel då rekommendationer kring att man inte ska åka kollektivt men samtidigt straffbeskattas väldigt hårt när man åker bil. Finns det tankar hos finansministern där? Slutligen, fru talman, så skulle jag vilja säga någonting om samtalstonet och det demokratiska läget. Och det krävs för protokollets skull. Det blir väldigt märkligt när man säger någonting i talarstolen, som jag tidigare gjorde, till exempel Ingvar Carlssons besök i DDR inför deras 40-årsjubileum. Sen går finansministern upp och säger att jag har sagt att han har deltagit på en middag, hållit ett hyllningstal och så vidare och så vidare, och är väldigt upprörd över det. Trots att det inte var alls vad jag hade sagt. Ifall Ingvar Carlsson var i DDR under upptakten till deras 40-årsfirande eller inte, ja, det kan man ju väldigt enkelt kontrollera att så var fallet. Men sen hävdar finansministern att jag skulle sagt massa andra saker som jag inte har sagt. Och det där är ju tyvärr ett gift i den politiska diskussionen, att man gör på det viset. Att man försöker extrapolera sina politiska motståndare och uttalanden så mycket som möjligt, sen attackerar dem väldigt hårt. Det har ju vuxit fram via Twitter och Facebook och sociala medier att göra på det sättet. Det är inte helt nödvändigt att ta det in i denna kammare att agera på det sättet. Tack. Tack så mycket. Och då går ordet till finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, regeringen har ju från det att den här pandemin kom till Sverige levererat en lång rad förslag här till riksdagen, också i väldigt gott samarbete med riksdagens partier, för att hantera pandemin. Och det har jobbat utifrån en strategi där det första handlar om att stoppa smittspridningen och säkerställa resurser till sjukvården. Det handlar om att skydda svenska jobb och svenska företag, men det handlar såklart också om att skydda de som blir arbetslösa.
De som arbetar inom vård och omsorg är ju en av de grupperna som regeringen har arbetat väldigt hårt för under den här pandemin. Det var därför som vi, ett av de första beskeden som vi kom med var att regeringen tar alla extraordinära kostnader för vård och omsorg av de sjuka. Och det är just för att sjukvårdspersonalen och omsorgspersonalen i trygg förvissning skulle kunna arbeta med kunskapen om att pengar inte ska vara det som står i vägen för en god omsorg om de som är sjuka och om våra äldre. Sen fanns det i början av pandemin brist på utrustning som gjorde att det fanns en fara för personalen. Men såklart också för de äldre. Men det var aldrig pengar som var bristen, utan de leveranskedjorna som inte fungerade. Därutöver så har ju regeringen säkerställt att man inte blir förmånsbeskattad för fri parkering eller för måltider som då blir, till exempel frivilliga skänker för personal som jobbar väldigt hårt. Självklart ska man heller inte, om man med anledning av att undvika smittspridning får möjlighet att till exempel åka taxi till och från jobbet, så ska man under den här pandemin inte behöva bli förmånsbeskattad för det. Det skulle kunna bli en ganska hög beskattning. Och där delar jag helt Moderaternas uppfattning om att det är viktigt att man inte ska bli beskattad för det. Och det är därför också som jag med stor glädje har noterat att Skatteverket har kommit med beskedet att man heller inte kommer tillämpa de nuvarande skattereglerna på det sättet under pandemin, utan man kommer alltså inte bli förmånsbeskattad för den kostnaden som det innebär att till exempel åka taxi till arbetet. Så där har ju så att säga Skatteverket har ju löst den frågan så att vi inte behöver komma med lagstiftning. Och givet att Skatteverket har löst frågan på det här pragmatiska sättet, så ifrågasätter jag om det är motiverat att använda många timmar av tjänstemännen på Finansdepartementets övertidskontot ytterligare timmar för att göra en lagstiftningsförändring när frågan i praktiken är löst av Skatteverket. Om vi återgår till Niklas Wykman och min debatt om Östeuropa, så är det helt korrekt att Niklas Wykman inte sa just att Ingvar Carlsson hade varit där, men du sa att man hade företrädare för Socialdemokraterna hade skålat och firat 40-årsjubileet och hyllat dem och sagt att vi har mycket att lära Sverige. Nej, det sa inte Niklas Wykman. Han sa men att vi hade hyllat och skålat i samband med 40-årsjubileet. Och det som i sista tiden har skrivits om detta i Svenska Dagbladet, där man säger att det var Ingvar Carlsson som gjorde detta. Men det är som sagt alltså inte korrekt. Jag känner inte till att det var socialdemokrater som skålade på 40-årsjubileet i Östtyskland. Däremot är det viktigt att vi alla gemensamt tar avstånd från den fruktansvärda diktatur som Östtyskland var. Och där känner jag mig också trygg med att Niklas Wykman står helt bakom mig i min avsky för den diktaturen. Tack så mycket. Och då går ordet till Helena Bouveng, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, jag får väl börja att tacka finansministern för hyllningsorden för det goda samarbetet under den här tiden. Jag tycker att vi har löst det bra och vi har hjälpts åt, så det får jag tacka för. Men coronan slår ju ändå fortsatt hårt mot hela samhället. Och den viktigaste uppgiften, precis som finansministern sa, det handlar ju om att begränsa smittspridningen och rädda liv samtidigt som arbete och företag värnas. Men vi har alla ett ansvar i denna tid och samtidigt arbetar ju vissa yrkesgrupper mer än vanligt och tar större risker för att kunna hjälpa dem som far mest illa. Och det finns många, fru talman, som vill hjälpa till i den situationen som nu råder. Det är initiativ som jag tycker att man ska uppmuntra och skapa förutsättningar för istället för att sätta käppar i hjulet som verkar vara regeringens strategi. I alla fall i den här frågan. Och ja, finansminister, det är bra att Skatteverkets pragmatiska förhållningssätt vad det gäller beskattningen av taxiresor som arbetsgivaren tillhandahåller. Men
Det finns ju fler som vill hjälpa till. Och de nuvarande reglerna kring förmånsbeskattning och det arbetet det medför att hantera den står ju i vägen för alla dessa goda initiativ som finns ute i vårt samhälle. Det hindrar exempelvis företag som vill tillhandahålla bilar till dem som jobbar inom sjukvården som vårdar covid-19-patienter, att nyttja bilpooler eller andra tjänster som underlättar deras möjlighet att på ett säkert sätt ta sig till jobbet varje dag. Idag skulle en sjuksköterska få betala nästan 1200 kronor för att nyttja en sådan tjänst. Det kan inte ens finansministern tycka är rimligt. Kanske hade finansministern inte räknat med den andra våg. Att Folkhälsomyndighetens rekommendationer är kvar och att på många sätt hårdare än vad som uppfattades i våras. Dessa inte minst vad det gäller smittspridningen i kollektivtrafiken. Och då undrar jag, kan finansministern ha förståelse för att sjuksköterskan som sätter sig på bussen varje dag har svårt att förstå logiken när vi har en myndighet som avråder att åka kollektivt samtidigt som vi har en regering som avfärdar initiativ som skulle göra möjligt för honom eller henne att ta sig till jobbet på ett tryggt sätt för att rädda andras liv? Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Niklas Wykman, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, en spänstig och öppen debatt mellan demokratiska företrädare har ju ofta den förtjänsten att man också ser en hel del saker som man är överens om. Och jag vill instämma i Magdalena Anderssons mycket tydliga försvar för demokratin och för vår gemensamma övertygelse kring gemensamma fri- och rättigheter som ska omfatta alla människor. Det är väldigt viktigt att det är så och att svenska folket känner att det är så att man kan skifta makt och man kan byta partier, men det ändrar inte inriktningen på de grundläggande värderingarna i samhället. Det är mycket bra och väl så. Finansministern är jag däremot mer tveksam till när det kommer till utformningen av den ekonomiska politiken. Och jag fastnade för något som finansministern sa här. Ska finansdepartementets medarbetare verkligen lägga fler övertidstimmar på att utreda ifall vårdpersonal ska kunna åka skattefritt till jobbet? Fru talman, om det jämförs med att lägga övertidstimmar på att införa en skatt på kläder, en skatt på skor, om det jämförs med att lägga ytterligare flygskatt, ytterligare bestraffningar i fordonsbeskattningen, om det jämförs med att höja ägarbeskattningen, om det jämförs med en rad olika skattehöjningar, så vill jag ändå inför helgen skicka med finansministern att jag då tycker att det är bättre att lägga den övertiden på en skattesänkning istället, ifall alternativet är så att säga alla de skattehöjningar som finansministern förbereder. Men hur går det då egentligen med skattereformen som skulle kunna lösa en hel del av de här problemen? Magdalena Andersson har ju varit finansminister länge nu, i 6 år, och säger att nu är vi kanske i starten av att göra en skattereform. Det är ett rätt senfärdigt agerande och jag tycker nu att man borde skicka ett tydligt budskap till alla de som sliter med krisen att de inte ska förmånsbeskattas. Tack så mycket, och då går ordet till finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, regeringen har ju arbetat under den här pandemin med stor omsorg för alla de som sliter i vården. Dels har det varit ett viktigt besked om att det inte är pengar som står i vägen för att vårda de sjuka och de äldre. Men därutöver har vi genomfört mycket omfattande tillskott till regionerna och också kommunerna som är de som är ansvariga för den här verksamheten. Och det är ju så att under en sån här kris, ja, då sjunker ju skatteintäkterna för kommuner och regioner. Och då kan man ju från statens sida välja att kompensera dem för det så att man kan fortsätta att ha många anställda, betala ut schyssta löner. Och hur den här regeringen agerat, det är ju en stor skillnad jämfört med när det var alliansregering under finanskrisen. Också under finanskrisen så sjönk ju skatteintäkterna i kommunerna och i regionerna. Men där fick ju
fick man ju då inte kompensation för de här fallande skatteintäkterna. Så att det innebar ju att man var tvungen att säga upp personal i skolan, i äldreomsorgen, i sjukvården och i förskolan. Så har ju den här regeringen inte valt att agera, utan tvärtom så får ju kommuner och regioner inte bara kompensation för de fallande skatteintäkterna utan får ju mer pengar därtill, faktiskt 3 gånger så mycket, för att man, alla som arbetar i sjukvården och omsorgen genom den här pandemin, ska kunna vara trygga med att de inte ska bli av med kollegor, utan tvärtom att det ska finnas möjlighet att man ska ha fortsatta bra arbetsvillkor. Vad gäller förmånsbeskattning för resor till och från arbetet så har ju det vanliga är väl att en arbetsgivare betalar för en sån resa, och där har ju Skatteverket i praktiken löst det problemet genom sin ändrade tillämpning som då gäller för resor från, till och från arbetet, så att man inte ska bli förmånsbeskattad för värdet att resa med en taxi. Däremot har, vad jag vet, Skatteverket inte uttalat sig om vad som gäller om det är andra som skänker, som då vill ställa upp och hjälpa till med resor. Men det är naturligtvis en fråga som Helena Bouveng och eller jag kan ställa till Skatteverket. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Helena Bouveng, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, ja, det vanliga är ju att arbetsgivaren betalar för sådana förmåner, men nu är det ju inte en vanlig tid utan det är en ganska ovanlig tid. Och om jag har förstått det hela rätt så är det absolut förmånsbeskattning på om andra exempelvis vill hjälpa till med exempelvis bilpooler eller annat. Och sitt svar säger finansministern att upprätta skatteregler för en viss yrkesgrupp skulle gå stick i stäv med en viktig princip i svensk lagstiftning, att regler ska vara generella och inte undanta vissa grupper av anställda för beskattning. För min del handlar det om principen att inte förmånsbeskatta vissa stöd till vissa yrkesgrupper är i grunden en fråga om såväl anständighet som skattesystemets legitimitet. Det är inte rimligt att sjuksköterskan, läkaren, sjuksköterskan eller andra som arbetar mer och tar ett otroligt stort ansvar i krisen ska förmånsbeskattas för det stöd det offentliga och samhället bistår med. Att göra dessa hjältar till skatteobjekt för att man ska kunna ta sig till jobbet på ett tryggt sätt, det kan inte vara rätt. Fru talman, jag är van att finansministern vänder ryggen till mig här i kammaren, men jag ber finansministern att inte vända våra sjukvårdshjältar ryggen. Det förtjänar mer än så. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, det finns många hjältar i samhället. Sjukvårdspersonalen, det är därför som Skatteverket, sjukvårdspersonalen där och då, ja, det Skatteverket har gjort är ju att inte lösa denna frågan bara för sjukvårdspersonalen utan för alla yrkesgrupper. Och det finns ju många hjältar i samhället. Sjukvårdspersonalen och omsorgspersonalen gör en fantastisk insats, under den här våren. Men det finns ju många andra yrkesgrupper som också måste ta sig till jobbet i den här pandemin. Tänk på polisen till exempel. De är precis lika utsatta för smittan i kollektivtrafiken som sjukvårdspersonalen. Därför tycker jag att Skatteverkets ställningstagande, som ju berör alla yrkesgrupper, polisen, tullen, militären, juristerna vid domstolarna, allt det här måste ju fungera genom pandemin. Och därför tycker jag att Skatteverkets ställningstagande, som gäller för all personal, är mycket bättre än Moderaternas förslag, där polisen inte ska få möjlighet att kunna åka taxi till jobbet för att undvika smitta, medan sjuksköterskan skulle få den möjligheten. Jag tycker att den här möjligheten ska gälla alla under den här perioden. Och därför tycker jag att Skatteverkets ställningstagande är bra. Och vi får naturligtvis också se hur Skatteverket ställer sig till om det är andra än arbetsgivaren som kommer med den typen av erbjudande till personalen. Men jag ser vilka hjälteinsatser som sjukvårdspersonalen gör, sjuksköterskan och undersköterskan, läkarna. Men jag ser också vilka hjälteinsatser som andra yrkesgrupper gör. Polisen, tulltjänstemännen,
alla tjänstemän på Skatteverket till exempel, av de som inte kan jobba hemma. Tack så mycket. Debatten med anledning av interpellation 74, undantag för förmånsbeskattning av transport till och från